God morgon! Klockan är 08:11 och jag är fokus. Och jag sitter och äter lite frukost. Äter lite fil med bär och kanel. Och det är snart dags att dra iväg. Vad tycker du om det? Oj, vad var det då? Ja, zooma in så ser du kanske. Oj, det ser inte så glad ut i alla fall. Du får ju stanna om du vill, men det blir väl kul att du åker. Blir det kul att jag åker? Nej, inte, men inte så jag menar. Det blir kul för mig. Du kommer ha kul när du åker. Ja, jag ska härifrån om typ 20 minuter ish, knappt 15 typ. Så då måste jag slänga in min fil. Resväskan står redo. Så att, jag tänkte att ni skulle få hänga med mig på den här lilla resan. Det blir kul, okej. Okay. Så då, på väg. Vi ska lämna av mig. Okej, okay, nu är vi nästan framme vid Arlanda. Gud vad vitt det är. Verkligen. Jag ska till solen. Vill du ha lite rengöring? Ja, tack. Hamnar vi på tax-free och sen träffar jag Frida. Hon ska följa med. Ska jag följa med? Jag ska följa med. Så då är det dags att gå mot gate 86. Tror jag att det var. Nu är vi på väg. Ja precis. Gått in med de här passen. När biljetten börjar lysa rött. Ja, man bara helvete. Inte den här gången heller. Ah, tagga! Ja. Ja då. Nu hittar vi våra platser. Ja. Alla är på plats. Yeah. Yeah. Nu rullar det. Nu ska vi flyga om planet går om en kvart. Nu flyger vi!
obehaglig. Kolla den här. If your flight is departing from B or C gates, please board the next platform. The first stop will be for all B gates, and the second stop will be for all C gates. Real bro. Okej, nu går vi på nästa på andra planet. Yeah, take care. Vad är det? Vi är inte här. Va? Jo. Det är här. Här går vi in. Nu kör vi. Nu blev det rätt. Nu blev det andra. Så bara, ja, jag bara, va? Hey there. Hi. Just, we got two there. Yeah, oh. This one. Just the 80. Yeah. Straight down, please. Thank you. Starta lite. Vi har inte ätit något. Ska vi se. Oj. Verkligen. Här. Lite popcorn. Lite chips. Ha lite godis. Choklad. Smör. Packar. På riktigt ska vi äta dem. Och sen ska jag kanske försöka sova lite. Jag har sovit i kanske fram och tillbaka i 1-2-3 timmar. Jag vet inte. Josef, hur fick du på sig? Man är trött. Vi får sova sen. Ja. Men nu landar vi framme. Ah.
Så nu har vi väntat på bil i typ 2 timmar. Fan, vilket tryck det har varit alltså. Här är bilen. Lilla bilen. Så nu kör vi till lägenheten. Nu har vi äntligen kommit till rummet. Lägenheten. Efter typ 2, 3, 4 timmar. Så här shit. Det var vad jag. Superfint. Då är det dags att lägga sig. Klockan är typ 2 här. Vilket är typ... Är det 6 timmar bakåt hemma? Ja. 6 timmar bakåt. Så att nu är man trött. Men man får vara det. Ja, 10:50 är klockan. Så att nu har vi hållit på och fixat med massa outfits till morgon. När det är musikvideoinspelning. Så jag vet ungefär vad jag ska på mig. Ja, jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag är så trött. Jag måste verkligen bara sova. Tack för att ni hängde med mig ikväll. Idag och igår och i förrgår. På den här vloggen. Superkul. Jag kommer göra fler videos när jag är här, så ni får hänga med och se lite vad som händer. Vi ses snart igen, puss och kram, hejdå!